Nu hoppas jag att vi ses på VM. Och att ni kommer hit och fyller upp de här läktarna. De är lite tomma nu, men jag hoppas att det kommer vara fullsatt när det är dags i mars. Vi behöver allt stöd vi kan få, så köp biljetter och kom. I'll be there.